Ja, Klasse. Ja, tyvärr får du nog vänta med att gå fram till Klasse, för nu blir det lite kalankeri här. Okej. Jag backar ner. Ja, vad tänker du nu? Ja, vet, alltså när de här två grabbarna ställer sig upp, då vet man fan inte vad som händer, det kanske. Ja, vi är ju som sagt var många här. Och delvis är jag här för att hylla dig givetvis. Vi är både stolta över dig och vi har känt en enorm trygghet när du har varit i förbundet. Så vi får ju hoppas att det kan bli så framgent också, eller hur, Fredrik? Jajamän. Men det var egentligen inte det jag skulle prata riktigt om, utan det var ju när du var ung pojk. Så var det ju så att när du hade gått klart gymnasiet så var du bland annat i Schweiz på en styckkurs. Så att du är ju utbildad styckmästare. Sedan så var du hos Oskarsson på Enskededalen. Nu är det inte Oskarsson som har Enskededalen. Det här är länge sedan. Du är runt 20 år. Sen var du över hos min far och praktiserade några veckor. Tills då vår vän Sigge värvade dig. Sigge Johansson från Akalla, ICA Akalla, en stor fin butik. Och jag tror att vi har den här pigga 90-åringen Sigge här. Kolla! Härligt, Sigge! Som också var lite av mentor för dig under de här åren, om jag förstår rätt. Sigge har verkligen varit en mentor för mig på alla plan, höll jag på att säga. Sen har jag en cykel som är lite taskig. Så den, eller hur, Sigge? Min cykel fungerar inte så jäkla bra alla gånger. Men det händer att jag kommer dit, men då är det med bil. Nej, Sigge, det är... Jag är helt... Sigge, det är makalöst. Det tror jag däremot inte. Men Sigge, han håller på med koppleriverksamhet nämligen. Så att Anneli och jag, vi träffades ju faktiskt i din butik, var det inte så? Vänta, Tom det där, får vi höra. Man ska inte nojsa och pyssla med flickorna på jobbet. Men det lärde jag mig utav dig, Sigge. Jag ska tala om för er. Han tog en förtjusande liten flicka. Och hon är här idag. Och jag vill ju ställa dig upp. Katarina. Gift har två förtjusande barn. Så det hör ni i sig den här gången. Underbart, Sigge. Jag var också här på årsmötet. Jajamän. Med honom. Ja. Ska jag tala om en sån? Jag såg inte honom på hela kvällen. Nej. Han glömde bort mig. Han hade fullt upp med att springa runt och hälsa och snacka. Jag höll på att säga, det var mycket värre än så. Jag berättade igår i ICA-huset att det var inte så mycket ledighet naturligtvis för första butikerna. Men vi tog 2 eller 3 dagar ledigt där första året. Och så åkte vi till Gotland. Vi är Anneli 20, jag är betydligt mycket äldre naturligtvis. Nykära var vi. Och man kan ju visa sin kärlek på olika sätt. Men det var 52 butiker på Gotland. Och jag hade ambitioner att vi skulle se allihopa. Tror ni att det var jättekul eller? Det är helt fantastiskt att hon är kvar. Ja, hur som helst så är det ju så att om då Fredrik vaknade upp som vd så vaknade du upp som handlare igen. Men du har ju själv sagt att du kommer ju finnas vid köttdisken i princip från och med måndag då. Amen. Och då tänkte vi så här, vad fan ska vi ge honom? Det är klart grabben ska ha en egen köttyxa. Eller hur? Så att då tänkte vi så här att vi ska överlämna en köttyxa här. Det kan vara från oss allihop och även från de som inte är här. Så har vi tagit och graverat in styckmästare Claes Göran Sylvén. Så han har lite grejer när han ska leka affär. Ska vi gå upp och ge honom den? Och under vägen upp kan vi säga så här att Bosse och jag och även
två stycken som finns här idag, Göran Pålsson och Per-Erik Nilsson. Vi har ju varit med i samma RFA-grupp i 28 år. Ja. Och RFA-gruppen heter RFA-gruppen Framtiden. Låter väl kanske lite patetiskt. Vi får väl döpa om den till forntiden. Sen har ju Klasse inte haft möjlighet att vara med så där mycket på senare år. Men det har vi ju full förståelse för. Du har ju haft lite annat att göra. Och det har väl varit klokt det, med tanke på att du är lite offentlig person. Och hade du varit med oss en gång i månaden med alla jävla stolleprov, så hade det kanske inte det varit så bra. Så att nu ska vi se här. Jag har ju världens bästa Forslund här som håller på och sätter upp den här köttdyxan. Suveränt. Vad fint det var. Vad fint, vad fint. Men jag har en grej till. Nu ska vi se om dina glasögon är tillräckligt bra här, Forslund. Jag fick låna dem. Det är en liten lapp här jag far efter. Eller har du det? Ja, men nu, jag ser det. Det är så här att Klasse är ju skorpion. Ja, som du. Ja, som du. Mm. Ja, fan, det skulle du inte sagt. Du förstör det lite här. Men ja. Då är det ju så här att jag tar ju bara de bra egenskaperna givetvis. Då står det så här att skorpionens bra egenskaper: målmedveten och beslutsam, intelligent och skarpsinnig, bra karaktärskännare, problemlösare och extremt uthållig, mycket sexig och passionerad, fantasifull. Men nu kommer det bästa. Står det så här: skorpionen är måhända svartsjuk, men är oerhört lojal vän och partner. Skorpionernas aptit och behov av sex är nästan outtömligt. Ja, men... Och det är inte, du får lugna dig. Det är inte för inte som skorpionens styrande kroppsdel i könsorganet. Det är oftast kraftfulla älskare, men även romantiker av stora mått. När skorpionen blir förälskad är det med besked, och ingenting kan stoppa den. Grattis, Anneli! Världens bästa Klasse Sylvén. Det sistnämnda, det är ju det som gör att det var ju ingen hemlighet att han är skorpion, eller hur? Nej, men just det. Du förstör ju det här, va? Men det får ju bli så här ändå. Då. Ni kan ju tänka er in hur det hade varit i alla fall. Några kända skorpioner: Bill Gates, John Cleese, Maradona, Hillary Clinton, Jodie Foster, Pablo Picasso och, kolla här då, Göran Andersson. Du hade ju redan sagt det. Ja. Och där står du och ser tjurig ut. Ja, nu är det så här att vi känner ju till Fosse Forslund. Han blir lite kinkig när inte han får något. Så att jag har faktiskt, eftersom jag vet om det här, så har jag faktiskt tänkt på det. Så att vi måste ge något till honom också, jävla tjurskallen. Så det här får bli till världens bästa Forslund. Vad glad jag blir. Jag är inte så van vid priser som Klasse. Och inte värd det heller så mycket. Men kom ihåg ett tillfälle för 20 år sedan ungefär, när jag fick ett pris som bästa ICA-handlare i hela Axelsberg. Och då ska ni veta, Axelsberg, det är ett ganska stort område i sydvästra Stockholm. Det täcker i stort sett hela sydvästra. Men Klasse, jag håller med Göran här, att vilken resa du har gjort. Vi är glada, det är en ynnest att känna dig. Och Fredrik, kommer du till dukat bord nu? Kanske bara ett par desserter och som du behöver byta. Switcha lite grann. Det känns väl bra. Men jag har en sista fråga till Klasse. En enkel fråga, det är ungefär Expressen eller Aftonbladet. Och du är van vid snabba svar och allting. Bus eller godis? Vet när de här håller på, vet du det? Nej, vi kör godis. Kör godis, okej. Okay. Oj, då, vad var det nu då? Då ska jag... Ska jag säga bus? Då ska det är bara bus i hela dig. Då ska jag bjuda dig på en sak. Ja.
Jag ska bjuda dig på det här. Det är inte så många som fattar det här, men jag tror att Klasse fattar. Jag ska bjuda dig på en bärsa och en shot, men utan raklödder. Ja, för fan. Ja. Ja. Alltså de här två grabbarna, det är, för man vet aldrig vad som händer när de här kör igång. Kör vi. Göran, det här är faktiskt andra gången du tackar av mig, vet du det? Du tackar av mig 95 en gång i tiden. Jag hoppas på att det blir sista gången du behöver tacka av mig nu. Så att, jag sa till. Var ju Sickla efter distriktsstyrelsen var det på den tiden. Ja, så där är det. Så att det ja. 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 Tack mina kollegor, fantastiskt bra. Du står kvar lite en stund. Alltså, nu har kollegornas hyllning, jag ska göra en liten hyllning, men vi behöver väl lite champagne för att kunna hylla Klass ordentligt. Och det ska nu rasa in här i lokalen från både höger och vänster. Ja, det är suveränt. Är det jobbigt med hyllningarna? Stort tack. Vill du stå kvar? Oj. Här måste man vara. Har ni sett den här fantastiska bilden som är här? Det måste jag faktiskt få skryta med. Alla mina kollegor på förbundet ordnade en fantastisk dag i onsdags. Det var bara en ynnest att få vara tillsammans med alla dem under eftermiddagen och kvällen. De hade ordnat en underbar, med massor med aktiviteter. Och det var jättetrevligt, verkligen. Och så fick jag den här tavlan. Den är jätteläcker ja, det är verklighet när man ser den. Den är verkligen fin. Och det är, vad jag förstår, så har ni anlitat en illustratör som har, där ni har lassat in, ja, ni har lassat in vad ni tycker och tänker och känner och så vidare runt mig. Och den där är ett jätteformat inramad tavlan. Riktigt, riktigt läcker måste jag säga. Stort tack ska ni ha. Det där är verkligen minne. Hur ligger vi till på kampanjfronten? Bra. Klasse, jag ska också som ordförande och från alla våra mina kollegor och dina kollegor då, tacka för, alltså man hör din resa där, det är ju, det är fantastiskt och precis som du säger, det finns inte många ställen det kan hända. Alltså i mina ögon så är du fantastiskt duktig, kunnig, smart. Jag blir alltid lite imponerad och det, så är det. Vi ICA-handlare har stor tacksamhet för vad du har gjort för oss. För ICA-idén framförallt kanske. Och även för oss som faktiskt är ICA-handlare just nu. Det kommer nog historien visa att vi hade en rätt bra tid att vara ICA-handlare. Ditt namn kommer alltid finnas kvar för framtiden. Jag tror att när man går igenom den här ICA-historien nästa gång gör det, så kommer ditt namn att komma upp rätt många gånger. Och ganska högt upp på den här rankinglistan av alltså viktiga personer inom ICA. Alltså, jag hoppas att du är så stolt som du borde vara. Hoppas verkligen det. Och nu när du är ICA-handlare igen så, precis som jag har sagt flera gånger, det är faktiskt inte så tokigt där heller. Och jag kanske känner att det kanske kommer hända något annat också innan du summerar ditt aktiva liv. Men i alla fall, stort lycka till och stort tack, Klasse. Stort tack själv. Tack ska du ha. Tack. Och så
en riktig skål nu då. För Klasse, framtid. Och vi har också andra anledningar att fira. Jag säger ju att jag blir skakig. Jag ställer tillbaka den där. Jag byter hand. Skål! Skål allihopa! Tack ska ni ha. Och nu borde det ju vara en stor ovation då. Men nu har alla ett glas i handen. Men du har ju fått rätt mycket att applåder. Ja då, absolut. Jag känner värmen. Tack, tack snälla. Lycka till. Härligt. Klas-Göran, du... Ja, jag glömde ju presenten. Ja, du har massa presenter där. Jag har ju en present här också från hela... Hela gänget ställer den ihop med yxan där. Så kan underbart. Är det kotletter där i kanske som man den kan... Den funkar hugga ganska bra ihop med... Mm. Ja. Härligt. Det är som är den där. Mats, ja, du ska naturligtvis få sista ordet. Klas-Göran, det kommer bli mingel där uppe så du får väl bra hålla dig bara i mitt. Tack i. Tack ska ni ha. Klas-Göran Sylvén. Ni ja, bra! Ni kommer att träffa honom där uppe på minglet. Hörrni...